Satt ihop en seger, du måste vara i jättebra form. Ja, ganska. Och så vann du också lag-SM innan Salkopen precis. Vad är nyckeln till din starka form nu tycker du? Alltså det känns som att jag har bra variation i spelet. Det är många som har problem med att ta slicer och så. Det är mycket. Hur högt värderar du en seger i Salkopen? Väldigt högt. Alltså det är som att vinna SM. Vad hoppas du av 2014? Jag hoppas att jag ska kunna knyta någon till så här stor seger och göra bra resultat i sommar och vinter. Jag önskar dig all lycka till. Tack så mycket.